God morgon på er samman, så välkomna till dagens vlogg. Idag är 15 augusti, nu är det typ 10:20. Jag och tjejerna har varit vakna nu i 20 minuter. Vi har dem här ute, kan man se dem först. Hello my ladies. Hello, good morning. Good morning, good morning, how are you? Oj, jag sitter nu med lyft och musik och kaffe och macka. Mm. Ja, man kan ju ha det sämre faktiskt. Ett, två! Ja. Vad måste är det? Ja, men drygt 2 timmar senare. Ja, det är fan jävligt bra. Vi har i alla fall inte otur med vädret. Gud, många ballonger jag har hållit. Vad kul. Gud, vi snälla fick jag ställa sig i skuggan i alla fall. Det finns skugga här. Vi håller på att bli klara. Jag ska egentligen ha en lugg också, men den har jag fått upp för att det är för varmt. Nu ska jag låta hela glitter i mitt hår. Det är jag ställer på knä för korthetens skull. Gud, jag känner att det heller skriver. Då åker du liksom ut lite här på sidan. Ja, det är nice. Har du lite mjöl? Så, nu tog jag ingenting i luggen. Ja, men typ inte alltså. Åh, fy fan. Dunder! Och här har vi Lottis också. Klockan är fan 3 nu. Så alltså, jag antar att de flesta kommer fram sent och är tråkiga och sådär. Men några kommer nog i alla fall snart. Vi är helt redo. Ska vi köra lite outfits på G? Eller lite vi har något som behöver lite lights. Så här. Off, wow. Och här har vi en till, alltså så härligt. Sen har jag matchande glasses. Oof, älskar. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag har den här bikini för NKD, så kommer jag ha en tyllkjol över också. Här har vi det, hörni. Klockan är typ så 3:30, men fortfarande ingen gäster förutom mina OGs. 10:04. Kan inte tänka. Först är lika bra klockan 4, så jag vet inte vad fan alla gäster är. Här var det här. Jag är redo. Keso, perfekt lunch. Hur kan det? Och frukost, ja, där kommer, ja. Spaning, Emmy spyr om 5 timmar. Partskolor från Partiladio såklart. Flamingo Paradise, hello summer, aloha. Pynt här, pynt här. Leklådan, med allt möjligt i. Schemat, ballongbåge. Kolla min senaste vlogg, fan ni vill se när jag fixar allting. Men hörni, nu kör vi. Vi spelar med så mycket som det går. Men jag är sjukt taggad. Like to drink with Lotta, cause Lotta is our mate. And when we drink with Lotta, she gets it down in 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wow! Woo! Nej, det är nästan fusk. Jag har använt sig av att sätta direkt. Yeah! Jag är Ja. De går upp. Ett lag går upp. Nej, jag vet inte. Oj. Men ni vill ju. Du kör gas istället för. Ja. Men jag vill köra beer pong. Åh, är du här? Jag är här. Vad sa du? Vad är min smink? Hur ser min smink ut? Det ser jävligt bra ut. Och skälke är minst lika bra. Som vanligt. Ja, vem är bäst? Ja, men nej, men alltså, om inte vi vinner. Ja, vi ska vinna i par i så fall, annars kommer jag gå ifrån vägen. Mina syskon är domare, så det är bara att flirta på. Emilia! Emilia är här borta. Där! Får du också ta er oss? Jag visst ska leva, jag visst ska leva. Jag visst ska leva ut i 100 år. Sprängde. Ät den. Hoppa!
hoppa. Gör någonting med den. Nu trycker du finaste. Men nu ska jag spruta av oss alla nu. Annars går jag hem. Ska du poppa den? Inte spruta, inte spruta. Jag hoppar. Inte spruta. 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 Extra strong. Victor, sorry, I'm Holland. Hey, life hack by Mitchell Litchi. Allt du har en dop, säger armhålan. I armhålan. Själv har man den på pröven. Michi, vet du vad du får av oss från Båstad som du inte kan köpa för pengar? Vänskap. Vänskap får de oss. Äkta vänner. Och det är fan tacksam på, helt ärligt. Jag är fan glad att ni är här. Men hallå, bra jag. Din dumma unge. Men känn dricksen med lite luft emellan så här. Inte så här hela vägen upp. Här kommer lifehack på Maxiboy. Lite luft emellan. Kolla, drick med lite luft emellan så vänta, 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 vänta. För då kommer jag inte spruta upp liksom. Jo. Vänta, Michel. Eller? Är du Moet-proffs? Ja. Jag orkar inte hålla upp alltså. Är det tur? Ny lek eller mat? Käka! Då är det du som går upp, Michi. Nej! Just nu äter vi hamburgare! Ikväll ska jag bli skitfull. Hallå ja! Nu är vi på Michels... Vänta, stopp. Nu är vi på Michels poolparty. Här är vi alla glada, lyckliga människor. Vet du vad jaja betyder? Vadå? Vet du vad jaja betyder? Nu jävlar. Ja. Jag vet inte, jag har hört den här låten typ 100 gånger, men ingen aning vad det betyder. Det betyder asshole, kul! Och vad kallar asshole? Så är det. Så de sjunger jaja för att det är asshole. Ja men kul, roligt. Och alla sjunger alltid med på krogen såhär. Åh, asshole. Förstörde en hel låt i 104 sekunder, kul. Nej, det känns lite tråkigt faktiskt. Hej, bara så att han bodde i Malmö. Vad bra! Så står jag i sig i duschen. Jag är helt sjuk i huvudet, det kan jag säga redan nu. Det är final här. Var av 20 spelare, Stoffe och Michel Karo. Nu är det tight. Vem vinner? Vem vinner? Vi pojkar vinner, vi pojkar vinner. Då tar jag! Fan vad viktigt! Hurra! Jag vinner med hela hakan alltså. Och här rinner det, här ja, rinner. Ja, det rinner överallt. Bra match. Ja, det är bra jävla jobbat. Bra match. Jag tar lite vatten med. Gud vad kul det känns. Den är hemma. Jävla det kan jag åka in på. Är det sant? Jag filmar det. Jävla bra. Alltså, du ramlar inte i oss. Kör hörni. Kör. Kör. Snyggt jobbat. Oh my god, är det riktigt festival? Jag vet inte vart jag ska. Du paddlade verkligen. Men kan ni köra någon gång?
Andra sidan. Är ni redo? Tänk på armbågen. Nej, du borde köra två bollar. Det går mycket snabbare. Adam, missade du där eller? Satte du nu? Don't you worry, don't you worry, child. CM has got a prayer for you. Hallå, Mishi. Det är det sjukaste jag sett. What the fuck? Det där ser onekligen ut som en iPad. Oh my god. Alltså. Det är min... Okej. Jag dör. Du är en helt död. What? Tyst, hallå? Vänta, ta mobilen. Nej, den ligger på botten. Va? Det ligger en iPad på botten. Klass 1, klass 2. Fuck B. 05 båda 2, fucking B. Alltså, det här är min 06 kompis. Vi ska spela in TikTok nu. 05 är jag. Aha, är det no... Men tror du det i december? 05 december. Det är typ 06. Ja, men jag lyssnar. Jag sätter på lyx. Skål. Vad är klockan, Michelle? Halv två. Nej. Är det bara halv två? Jag vet. Ska fan lite. Det är en sån här dragning. Hade ingen bra. Men det var för att vi började tre. Ja, det är sant, bror. Skål för halv två. Mishi på bordet. Mishi på bordet. För nu glaset till din dörr. Tjofaderita Lambo. Och drick ur din fylle hull. Tjofaderita Lambo. För nu glaset på den sina dörr. Hey. And when we win the championship, we sing this song all night. Oh, Pontus Gadget Magic, he wears a magic hat. Oh, and when you throw a rib at him, he has a fucking back. He has it to the left, he has it to the right. And when we win the championship, we hang the fucking back. Oh, Lambo, hey! Lambo, hey! Tjofaderita Lambo! Sommartider! Okay, this is Adam and this is Jackass. And I'm gonna do what's called the backflip. Naked. Backwards flip. Hej du Uppsala! Hello! Pappa Uppsala, where are you? Där är jag! Nej! Du är ändå här nere. God morgon hörni! It's a new day. Jag mår skitbra faktiskt. Oförskämt bra. Himmelottis. Inte oförskämt bra. Ja, hatar när det händer. Här har varit klubbfest, ser jag. Om en lite mer än två timmar kommer min släkt. Vi ska fira alla vi kusiner som har fyllt år nu på sommaren. Här, vid poolen. Kan vi se hur det ser ut vid poolen. Och på gräsmattan.
Men vad bra. Men jag har bytt om till bikini här. Kan man gå runt, städa lite, lite på musik och bli brun samtidigt. Klockan är 11:30 och det är liksom, nu är det dagen efter. Det är söndag nu. Festen var igår. Men jag kom på att jag inte har lite avstått vloggen än, så tänker jag göra det nu. Jag hade världens bästa firande. Alltså det var helt fantastiskt. Jag hade verkligen... Det var så jävla kul. Det enda var sådär att det gick så fort. Jag behövde ta mer tid. Och då höll vi i alla fall på från 15 till 16:30. Så att vi hade i alla fall... Ja, vad fan blir det då? Är det 13.5 timmar? Är det 14.5? Något sånt. Jag hade... Alltså det var helt perfekt liksom... Alla gäster älskar jag. Och det var bara perfekt. Mängd gäster och det var strålande sol. Och det var alltså... Jag hade så jävla kul. Allting var helt fantastiskt. Ifall någon som var på festen senare låg igen så vill jag verkligen tacka för att ni kom. Det gör, alltså, det gör mig så jävla glad, helt ärligt. Jag har heller ingen aning om hur mycket jag har filmat. Eller om någon annan har tagit kameran och filmat. Eller om... Ja, jag har ingen aning överhuvudtaget. Jag tänker att jag ska börja överföra klippen nu i alla fall. Och redigera upp den här videon imorgon eller på tisdag. Bara för att upp den så fort som möjligt. Men det var en avslutning här. Tack snälla för att ni gav mig videon. Och för att ni har följt med mig. På min härliga lilla fest. Ha det bästa, ses i videon. Puss.